Hon har en krona och så har hon olika färger i håret. De ser ut som en rumpa. Och att äpplet ser ut som en rumpa. Här bor hon i ett slott, proppat med massa gott. Så skruttet kommer fram, för det finns ett litet hål där. Mm. Och det tycker jag ser ut som en rumphål. Mm. Ja.